Vill du, precis som vi, vara med och skapa något betydelsefullt för framtiden? Utveckla hållbara idéer tillsammans och skapa fler möjligheter för fler människor. Vill du ha utrymme att växa, tänka nytt och tänka längre? Vill du även ha möjlighet att ansvara för din egen tid så att du kan skapa balans i vardagen och få ihop livspusslet? Kort sagt, önskar du en utmanande och stimulerande arbetsplats? Välkommen att jobba för en gemensam framtid, både för dig och samhället. Välkommen till oss på Riksbyggen.